på Schottis. Schottis består av två delar. Vi har ett försteg och vi har ett omdansligt steg. Schottissteget är uppdelat i ett steg med växelsteg. Där börjar med yttre foten, så kommer framåt, höger för andra. Andra foten kommer in till och den fot som steg först framåt, stiger framåt igen så det blir slut nu på växelsteg. Sen upprepar den andra foten samma sak, steg, in till, steg. För att få komplett växelstegen sen blir det ett hopp också mellan de här två stegen. Så gör du så här, 1, 2, 3, hopp och växel, steg, hopp. Och det här så övar ni ända tills så långt att ni känner er säkert på det här steget. Ni upprepar det. Bara genom växelstegen framåt och sätter in ett litet hopp mellan växelstegen. Sedan när ni vill ha lite variation i det här så går ni över till omdansningssteget. Så ser det ut som ni får leka till läget i Pippi Lotta där ni hoppar framåt på varje steg. Och det här övar ni också på samma sätt så länge som det känns att det behövs. Antingen rakt framåt eller om ni roterar ett hoppsteg per varv. Med sols. Sen när ni känner säkert på båda stegen så sätter ni ihop det. Växelsteget och hoppsteget. Växelsteg och växelsteg. Och hoppsteg med omdansning. Sen visar vi hur det här blir med par. Då börjar vi bara med att foten växer stegen. Börja. Här känns säkert båda parerna. Så lägger vi till omdansningen runt. Växer, steg, anfall, hopp. Växer, steg. Man roterar ett varv om det känns så. Om det känns, det här kan vi så går vi över till